I sleep it all like the sleep on a soap police a lot of my dusty new beer for over week. En väktare hade gripit en utländsk man som han misstänkte hade stulit varor. Mannen åtalade sedan misstänkt för stöldbrukande av falsk urkund. Mannen slog med krämer och ansiktsmasker för 2000 spänn och visat falsk legitimationshandling. Krämer och ansiktsmasker snodde han och visade även upp ett falskt utländskt körkort. Kokod mannen. Mannen har erkänt stölden, men vad gäller den falska id-handlingarna har han uppgett att det inte var han som lämnade över dem till polisen, utan det var en butiksanställd som hittade dem i hans plånbok och lade fram dem på bordet. Mannen snodde för krämer och ansiktsmasker för 2000 spänn och visat falsk legitimationshandling. Krämer och ansiktsmasker snodde han och visade även upp ett falskt utländskt körkort. God mannen. Enligt mannen var hans avsikt att uppge sitt riktiga namn för polisen, vilket han också gjorde. Nu har domen kommit och han döms till en månads fängelse. Han utvisas även ur landet och förbjuds att återvända till Sverige under 5 år. Mannen frikänd från brukare av falsk urkund. Ansiktsmasker för 2000 spänn och visat falsk legitimationshandling. Krämer och ansiktsmasker snodde han och visade även upp ett falskt utländskt körkort. God man. Detta mannen var hans avsikt att uppge sitt riktiga namn för polisen, vilket han också gjorde. Nu har domen kommit och han döms till en månads fängelse. Han utvisas även ur landet och förbjuds att återvända till Sverige under 5 år. Man är frikänd från...